Nesta, hvilke av følgende påståenden er sanne? A. Renten på ditt sparekonto er proporsjonalt mot kapitalet. Det kan være. Så om du har, jeg fikk tenke i A der, så I er like med om jeg har kapital for 15 000. Multiplisere med 0,015 til eksempel. Jo, det er det. Derfor at det kan ikke være så her at jeg legger 15 000 og tjener ingen den, og sen opp utöver 15 000, så det är den som tjänar ränta. Det gör man inte. Så det måste vara så, som jag har sagt. Så svaret i A är ja. Rätt. B. Kostnaden då jag köper äpplen är proportionellt mot vikten. Och det är också sant. Okay. Köper du inget så betalar du ingen. D. C. Om kretsen om kvadrat är proportionellt mot kvadratens sida, alltså om kretsen är lika med 4 multiplicerat med x. Och det är också proportionellt. Så det här också är ja.